Jobba med benen, jobba med benen hela tiden! Bra Adam! Såja! Kom igen! Ja, bra, bra, bra! Två poäng! Två poäng! I ett slag! Adam, ligger upp! Han är med! Kom igen, Adam! Kom igen nu, kom igen! Samma igen, fiska! Adam, jobba till dig. Nu. Frustrerad Kaspo, han är frustrerad. Adam kommer dra igen. Försök jobba. Nej, stäng inte upp där. Ingen av båtarna har tagit poängen på första perioden. Jobba till dig en bättre position än honom! Såja, bra, kom igen! Vänta, vänta, kom underifrån! Underifrån! Det är på den som har halva en och den andra en och! Bra, han visar nu! Han visar! Det är röd passiv, två han visar! Härligt, vi har i hemmaledning med 2-0. Bra Kasper! Vi har ju visat passivitet. Det är passivitet, det är första tillsägen. Kom igen Anna, fortsätt jobba. Ingen stress Adam. Jobba dig till ett bra läge. Jobba till ett bra läge. Bra! Nej, bättre! Du måste vara ställd! Adam, Kom igen, Aktivitet röd!
Kvalitet, Jesper! Passiv!